for the colony. So I think we could take care of it. Porslinerna är väldigt vanliga i Portugal, så jag vet inte om de är från Portugal eller... En soptunna som också anpassat för att ha fimpa cigaretterna på toppen. Det var lite dumt, ser ut som lite ägg. Här är andra porslin som ser ut som ser en och annan porslin mellan allt annat här. Så jag ska se. De har inte börjat ännu riktigt, men vi, i och med att vi ska iväg, så därför kom vi tidigare. Bom dia. Går att ringa till den fortfarande.